Där är matchen igång. Som pucken. Ner över till Jakob Spångberg. Kollegan trucken lämnar till Christian Sandberg. Som kliver in. Tillbaks till Linkan som lägger ner på Erik Sandström som blockerar. Och kommer in i pucken. Oj, oh, vad snyggt. Jesper Bratt håller i pucken, men Felix Sandström är påpassligt med där. Väldigt. Men lyckas inte med det. Mark Zanetti lägger ner för Jesper Jensen som har bra läge framför kassan. Hittar passning, men det går inte fram. Skott. Och där kommer första målet. Det är mål genom Jesper Jensen. Droppar puck väldigt fint. Nu spelar Brynäs väldigt bra. Oj, riktigt snyggt. Det är nära mål. Men Linus Lundin klarar den returen. Brynäs byter sig fast. Pudas lägger emot mål. Entefelt försöker få skott. Nästa Brynäs är också. Kihlström skjuter. Som till Pudas. Som skjuter mot mål. Linus Lundin klarar. Och Brynäs får returen. Men där är Jakob Spångberg i vägen. Utanför. Max Lindholm med pucken. Jättebra spel utav den här kedjan just nu. Jakob Spångberg. Åh, bra passning. Och det är mål! Vilket snyggt mål. Började med Jesper Bratts aktion och den avslutas med Max Lindholms stöt mellan benen på Felix Sandström. Och vi har 1-1 efter 14:46. Jesper Bratt hittar en bra passning till Jens Jakob som försöker lägga en five-hole på Felix Sandström. Skott igen. Den här gången är Tobias Eriksson som Felix Sandström också klarar. Jesper Jensen för Brynäs då. Lyckas inte få ut den utan Niklas Heiner igen. Håller i, hittar till Jens Jakob som återigen försöker. Jensen vinner pucken för Brynäs. Och vi tacklar då hårt av Christian Sandberg. Och vi har ett friläge för Brynäs. Och Linus Lundin klarar det friläget. Hansson hittar ett bra uppspel på Jesper Fridén som hittar till Thelin. Oh! Och Thelin är nära på att göra sitt första mål för AIK i A-lagströjan. Lindqvist. Som bryter sig in i zon. Hittar Christian Sandberg som letar i vänstra krysset. Och kommer in i pucken. Oj, vad snyggt. Jesper Bratt håller i pucken. Men Felix Sandström är påpassligt med där. Väldigt fin aktion av Jesper Bratt. Hona min tröja. Friläge igen för Blomqvist. Som lirar tillbaks. Och skott som tar på spelare. Och Linus Lundin klarar. Lyckas byta sig fast i A-zon nu. Kihlström nu med pucken, laddar för skott. Skott på mål som är snabbast där. Oj, där är det farligt när Max Lindholm hittar en helt ren Karlström fram. Linus Öhlund bländer vidare och hittar fri Entefelt framför mål som inte lyckas styra in pucken. Linus Öhlund, farligt. Där hade Linus Lundin koll och räddar för AIK. Ersson lägger bara ner mot mål, styrning. Fanholm till Leo Stolpe. Och väldigt bra utav Leo Stolpe som bryter in mot mål och skjuter. In den teckningen för Brynäs. Och bra passning Lindholm då igen. Lindholm lägger ett bra skott. Brynäs vinner pucken högt och mål. Pucken framför kassan, Stolpe har din mål. Han får sin egen retur. Det är ett shorthandigt mål utav Brynäs som spelar Danny Paget. Brynäs är nu i powerplay och Kevin Clark hittar ett bra skott där. Mål, men den tar på Brynäs klubba och vi har 4 sekunder kvar utav den tredje perioden. AIK måste skjuta mot mål och vi är mitt på väldigt mycket vi har. 2-1 till Brynäs i den här första matchen.